Right, sen Terry, och ja, idag har jag varit här med en gaming setup och jag visar lite i mitt rum och hur jag har det. Jag visar ingenting utanför, för det här är liksom secret place utanför den här dörren, vet den här dörren här, och ja, så tänkte jag visa lite min setup här, och här hinner jag lite kläder och sånt. Det är inte så jätteviktigt, kan jag lova er. Det är gamla saker. Och en madrass som kompisar och jag. Så hade de kan sova över på den. Och så brukar jag kullerbyta på den. Och min fina matta är också här såklart. Den går på nu. Och jag tänkte nämligen berätta lite om mitt garderob, liksom hur det kom till och så. Nej, men ja, vi kan väl börja med min stol. Den är ju riktigt tajp alltså. Den är skön alltså. Och vi kan börja med så här. Det här är ju min kanalbild. Och kolla riktigt noga, det står 100 prenumeranter där. Och det är helt sick. Alltså, tack så himla mycket. Det är helt sjukt att vi kunde nå upp till det här. Nu är mitt mål 200. Och jag satsar ganska hårt nu. För att det är riktigt roligt att hålla på med det här. Och jag hoppas ni uppskattar mina videos. Så här är mitt Xbox. Det är riktigt nice. Och jag kan väl göra så här. Jag har ju Slim, så jag sätter på det. Jag ska bara testa en sak. Och hur? Jag har bara en dataskärm. Vadå? Jag kan inte spela Xbox och data samtidigt. Jo, det känner jag. För jag har en sak under här. Ni kanske inte kommer se oss jättebra. Eller kanske inte ens kommer se den. Men ni kan se min hand i alla fall. Jag går bakom här. Och så switchar jag. Det är liksom en knapp där. Och så kommer jag till Xboxet. Tada! Tada! Och då är jag här. Och det är några av mina profiler. Och sen switchar jag tillbaks. Bling! Och så är jag här igen. Och som ni inte, om ni inte visste det, så har jag lagt upp en trailer. Och nu är nu för det mesta, allting är nästan fixat nu. Så det är riktigt bra här. Min kanal har blivit lite bättre nu. Och jag har snart 2000 visningar på alla mina videos sammanlagt också. Och det här allting händer med den härliga saken här. Och det är riktigt nice att den här att jag var intresserad av den här. Och då så det här började då. Och sen så har jag någon mic här. Det är bara ifall min mic slår sönder. Det är så här Xbox original mic. Och här har jag då mitt gyllene Turtle Beach headset. Och det är X12. Riktigt sjukt nice headset. Man kan ju höja och sänka ljudet och sånt på den här också. Så jag tycker det är riktigt nice. Mitt förra headset var 13. Jag kan kanske få fram det om jag kollar den här lådan. Eller den här lådan. Den här lådan. Nej, inte den här. Och den här lådan. Där var den inte. Kan den vara här nere? Nej, det var den inte. Kan den vara här? Kan den vara här? Kan den vara här? Okej, jag hittar den inte. Då skiter vi den. Och så. Så, ja, det har lite min gaming setup. Och så några spel här såklart. Vi kan börja med Forza Motorsport 4. Black Ops 2. Sådana här Modern Warfare 2. Sådana här GTA IV, fast det funkar inte, det är sönder. Sen har jag kollat ut i Ghost. NL14. GTA 5. Och sist men inte minst, MB3. Och ja. Det var lite på den här videon, så glöm inte att ge den en tumme upp, så får ni ha riktigt bra. Så nu kommer montaget. Woho!
Tack så sjukt mycket för 100 subs. Tack.